Ja, hej och välkomna tillbaka igen. Jag kan väl säga som det är att idag hade jag tänkt ställa in. Men jag har fått ett sånt fruktansvärt stöd, ett sånt gott stöd från så många människor, så jag beslutade att fortsätta kursen utan någonting som har hänt. Vi hade ju som ni vet pratat om det stora nätet, Tokyo-linjen som går ner till oss allihop. Och hur de andra linjerna sätter sig igång och hur allt begrips i ett sammanhang där det ena är ihopkopplat med det andra. Och det ska vi fortsätta att ta in. Ni kan faktiskt skicka efter den här. Om ni sänder på er dator och begär att få hem denna, så skickar jag den till er. Så kan ni själva studera den på närmare håll. Så hörs vi i nästa program när vi hörs.